Vindkraften sägs vara lösningen på världens energiproblem. Men vindkraftens egna problem diskuteras i stort sett aldrig. Hur väl fungerar vindkraft som energikälla? Hur ser vindkraftens lönsamhet egentligen ut? Och vad händer med ett samhälle som sätter klimatideologi före både verklighetens förutsättningar och medborgarnas säkerhet? Dessa frågor tar jag upp i veckans video om vindhaveriet. Jag får inga gröna stödpengar och min videoproduktion är därför helt beroende av ert frivilliga stöd via något av betalningsalternativen här nedanför. Jag vill därför passa på att rikta ett stort tack till alla de av er som bidrar så att vi tillsammans kan fortsätta att påverka den svenska samhällsdebatten. Idag talar jag om volt, valuta och om vind. Häng med! Det episka dramat Borta med vinden skildrar den amerikanska söderns fall till följd av övertro på det egna samhället och dess rättfärdighet. Söderns politiker överskattade konsekvent sin egen förmåga, medan de praktiska, sociala och ekonomiska utmaningarna ignorerades. Under liknande förhållanden genomdriver just nu politiker en storskalig omställning av Sveriges energisystem, där förnyelsebara energikällor som sol- och vindkraft i allt större utsträckning förutsätts kunna ersätta planerbara energikällor. Ambitionen att göra energisystemet mer hållbart är god, men många av de drastiska satsningar som just nu görs tenderar, precis som i den amerikanska södern, att ignorera verklighetens praktiska, sociala och ekonomiska utmaningar. Syftet med denna film är varken klimatförnekelse eller att angripa vindkraften som energislag, utan bara att påvisa de allvarliga problem som många just nu inte vill kännas vid. Jag har därför delat upp denna film i 4 kapitel som vart och ett sammanfattar vindkraftens problem gällande energiproduktion, ekonomi, haverier och offer. Alla energislag måste ytterst bedömas utifrån sin förmåga att bidra med energi till kraftsystemet. Och vindkraftens anhängare framhåller därför gärna att just denna energikälla producerar så mycket el att Sverige faktiskt är nettoexportör av energi. Detta stämmer, men det är samtidigt en bedräglig siffra eftersom vindkraften bara bidrar med el just när det blåser. Och energisystemet i sin tur kräver att exakt lika mycket el konsumeras och produceras i varje enskilt ögonblick. Sverige kan på grund av detta både vara nettoexportör av energi på årsbasis och samtidigt sakna energi när den ibland verkligen behövs. För att undvika detta måste därför planerbar energi kunna kompensera för vindkraftens bortfall så snart vinden avtar. Problemet med detta är i grund och botten ekonomiskt. När det blåser mycket producerar vindkraften mer el än vad Sverige behöver, vilket driver ner elpriset så att vindkraftsbolagen inte tjänar några pengar. Och när det inte blåser och elpriset är högt, ja, då kan vindkraften inte producera någon el. Detta innebär att storskalig vindkraft helt enkelt inte är ekonomiskt hållbar. Enligt de svenska vindkraftsbolagens egna årsredovisningar gick hela 58% med förlust. En sammantagen nota på 13,5 miljarder kronor under perioden mellan 2017 och 2022.
utslaget över samtliga bolag innebär detta en genomsnittlig förlustmarginal på 39,4%. 78% av den svenska vindkraften har även utländska ägare, varav en majoritet ägs genom bolag i lågskattelandet Luxemburg. Detta beror bland annat på att Luxemburg har ingått ett samarbetsavtal med Europeiska investeringsbanken för att ge gröna satsningar ekonomiskt stöd med hjälp av skattepengar. Dessa stöd lånar ägarbolagen i Luxemburg sedan ut till de svenska vindkraftbolagen som investeringskapital, där räntorna i flera fall är mer än 3 gånger högre än vanliga banklån. De höga räntekostnaderna innebär att de svenska vindkraftbolagen avsiktligt gör negativa resultat, vilket innebär att överskattet som de skattestöttade anläggningarna genererar sedan skattefritt kan slussas tillbaka till ägarna i Luxemburg i form av privata vinster, medan eventuella konkurser endast drabbar de svenska bolagen. Redovisningsdoktorn Joakim Landström vid Uppsala universitet kommenterade i tidningen Affärsvärlden detta upplägg med orden: "De här bolagen är konstruerade för att inte betala skatt i Sverige. Det är en smart lösning från deras perspektiv och förmodligen helt lagligt." Anledningen till att ingen i Sverige kritiserar denna ordning är sannolikt att högern är van vid så kallade räntesnurror och vill åt investeringskapitalet. Och att vänstern, å andra sidan, så gärna vill ha grön omställning att man helt enkelt väljer att blunda för det faktum att dessa bolag via Luxemburg suger ut europeiska skattemedel till privata bolag i bland annat Caymanöarna. Och de som ytterst drabbas av vinden i välfärden, det är vi vanliga skattebetalare. Som om det inte vore nog att vindkraften destabiliserar energisystemet, är olönsam och dessutom används för att slussa skattemedel till lågskatteländer, så utgör även vindkraftens glädjekalkyler för installation, drift och underhåll en direkt fara för både människor och miljö. Det finns mig veterligen inga etablerade medier som på ett övergripande sätt granskar vindkraftens haverier. Och i den mån som sådana haverier överhuvudtaget når utanför lokalpressen så tenderar de att viftas bort som extremt ovanliga anomalier. Detta stämmer dock inte, för de allvarliga vindkraftsolyckorna är både många och ökande. Och jag har därför sammanställt Sveriges vindkraftshaverier under perioden 2008 till 2023. 2008 tappar ett vindkraftverk ett rotorblad som flyger över 40 meter. Vindkraftföretaget Vestas uppges förtiga upplysningar om haveriet. 2009 lossnar ett rotorblad och faller till marken 100 meter från bebyggelse och promenadstråk. 2010 brinner ett vindkraftverk på Gotland upp efter kortslutning eller ett mekaniskt fel. I januari 2011 brinner tornpelaren i ett vindkraftverk efter kortslutning i en elledning. I september 2011 brinner ett vindkraftverk i Ramåsa så kraftigt att delar av verket smälter och brinnande glasfiberbitar regnar ner på marken. Det var när vindkraftbolagets personal servade vindkraftverket en bit bort som de upptäckte att det brann och slog larm. Ja, det har det gjort. Alltså brinnande delar av det här skyddshuven till rotorhuset har ju brunnit av. Så att det regnar ner brinnande glasfiberbitar. Vi kan inte göra någonting. Det är så pass stor fara för att det ska falla ner. Rotorbladen knäcks och så vidare. 2013 slungas delar av ett rotorblad över 200 meter och glasfiberbitar sprids över ett stort skogsområde söder om Umeå. 2014 brinner maskinhuset på ett vindkraftverk in till en biogasanläggning i Vallberga och måste utsättas för höghöjdsläckningsarbete. I augusti 2015 utbryter en fullskalig brand i ett 70 meter högt vindkraftverk på Gotland. Det var ett vindkraftverk
som hade börjat brinna i tornhuset. Så det var ju övertänt när vi kom. Så vi fick ju bara avvakta och säga att den spred sig i terrängen när det ramlade ner delar. Det finns ju ingen möjlighet för oss att komma upp där och göra någonting. Ni kan ingenting göra när det brinner upp i ett vindkraftverk alltså? Nej, vi har ingen möjlighet att göra någonting utan det får brinna ut av sig själv. Det är ju väldigt torrt i marken och stor risk för bränder. Var det någon risk att det här skulle sprida sig vidare? Det var ju små eldar ute i terrängen. På julafton 2015 välter ett 400 ton tungt vindkraftverk i Lämnhult utanför Vetlanda. Platsen spärras av med rapporter om omfattande oljeläckage. 2015 brinner ett 60 meter högt vindkraftverk i Laholm ner till grunden. 2016 brinner ett 130 meter högt vindkraftverk i Västerbotten så intensivt att glasfibermaterial smälter och faller ner över ett stort område. I augusti 2017 brinner ett 60 meter högt vindkraftverk i Vara så kraftigt att släckningsarbete är omöjligt. I november 2017 brinner ett vindkraftverk i skånska Smedtorp så kraftigt att det inte kan släckas. 2018 lossnar ett 55 meter långt rotorblad från ett 150 meter högt vindkraftverk i Norrtälje. 2019 brinner ett vindkraftverk i Skillingaryd utanför Jönköping. I februari 2020 brinner ett vindkraftverk norr om Mora. I april 2020 bryts ett rotorblad av i en vindpark i Mjölby kommun. Senare samma månad brinner ett kommunalt vindkraftverk i Tyresö ner till grunden. I juli 2020 slits ett rotorblad helt av i en vindkraftpark mellan Åmot och Lingbo. Händelsen beskrivs som mycket ovanlig. Bara en månad senare, den 21 augusti 2020, slits ännu en vinge av från ett vindkraftverk mellan Åmot och Lingbo. Vindkraftbolaget säger sig inte vilja spekulera om orsaken. En månad senare uppmanas allmänheten att hålla ett säkerhetsavstånd på 300 meter till vindkraftsparken. I november 2020 totalkollapsar ett vindkraftverk utanför Jörn. Händelsen beskrivs som mycket ovanlig. I mars 2021 lossnar ett rotorblad från ett vindkraftverk i Piteå. Senare samma månad brinner ett kommunalt vindkraftverk i markbygden ner till grunden. Räddningstjänsten i Piteå kallades ut till en brand i ett vindkraftverk i markbygden i Piteå under onsdagskvällen. Till en början var det svårt att komma åt branden eftersom dörren till ställverket var låst. Däremot är vindkraftverket utslaget och det ska utredas vidare vad det var som utlöste branden. I juli 2021 tappar ett vindkraftverk i Svartnäs ett rotorblad. I augusti 2021 bryts en vinge av ett vindkraftverk i Ragsunda. Det var på kvällen den 31 augusti förra året som ett rotorblad som väger 20 ton plötsligt bröts av 10 meter från fästet på ett av vindkraftverken i Björkvattnet i Ragunda. Bladet ramlade i backen och delar från det spreds över ett stort område. I oktober 2021 tappar ett vindkraftverk strax utanför Skurup ett av sina rotorblad. I november 2021 lossnar ett rotorblad från ett vindkraftverk utanför Landskrona. I januari 2022 sliter en storm loss vingarna på ett vindkraftverk i Tommelilla. I maj 2022 lossnar ett rotorblad från ett vindkraftverk i Tranås. I juli 2022 rasar ett helt vindkraftverk samman i Viksjö utanför Härnösand. Senare samma månad tappar ett vindkraftverk i Jämtland en vinge medan en barnfamilj plockar hjortron i närheten. I december 2022 lossnar en vindkraftsvinge från ett vindkraftverk i markbygden. I maj 2023 brinner ett vindkraftverk utanför Ystad. I juni 2023 brinner ett vindkraftverk på Gotland så illa att brinnande delar faller ner på marken. Denna lista är på inget sätt konklusiv och representerar endast det axplock av vindkraftshaverier som jag själv lyckats gräva fram genom att söka på nätet. Det verkliga antalet haverier är med stor sannolikhet högre. Och det är inget annat än en skam
att varken politiker eller medier ens vill kännas vid dessa haverier av hänsyn till medborgarnas säkerhet. Istället väljer man konsekvent att inte ens låtsas om den eskalerande olycksstatistik som utlandsägda och olönsamma vindkraftbolag nu orsakar i Sverige. Och politiker från höger till vänster diskuterar istället hur man bäst ska kunna avskaffa kommunernas rätt att tacka nej till mer vindkraft. Det är fult, det blinkar, det låter eller brummar. Några menar att det finns också rykten och osanna påståenden om vindkraften som inte riktigt stämmer. Men många politiker lyssnar på oron. Är folk för gnälliga som säger nej? Och när public service arroganta vindkraftspropaganda avfärdar medborgarnas invändningar som gnäll, rinner slutligen bägaren över även för mig. För än en gång är det nämligen jag som måste sammanställa hur verkligheten faktiskt ser ut för medborgarna. För det rör sig nämligen inte om gnäll, utan om verkliga människor vars verkliga liv slås sönder av vindkraften. Utöver destabiliseringen av energisystemet, olönsamheten, skatteuppläggen och det ökande antalet farliga haverier, så medför vindkraften dessutom enorma dolda kostnader för de som bor där den byggs. En mäklare i Östergötland lät hälsa tidningen Expressen: efterfrågan blir noll där vindkraft projekteras. Detta innebär i praktiken att människor som kanske har levt hela sina liv i ett hus på landet plötsligt inte ens kan sälja det, utan tvingas bo kvar i ett område som påverkas drastiskt negativt av vindkraftverkens närvaro. Följande är autentiska citat från personer runt om i Sverige som drabbats negativt av vindkraften. De citerade har bett om att få vara anonyma eftersom de är rädda för att hängas ut som klimatförnekare eller rättshaverister. Jag är maktlös. Inga myndigheter hjälper mig. Jag vill inte bo kvar, men har inte råd att flytta. Jag fick ett brev från ärkebiskopen att vi måste göra uppoffringar för den gröna omställningen. Stiftet hyr ut sin mark till vindkraften och den ligger precis intill oss. Man får akta sig för iskast på vintern. Tunga, halvmeterlånga isflak kastas ibland flera hundra meter från rotorbladen. Marken under några av verken är svart av olja. Man kan se hur oljan rinner längs rotorbladen. Man hittar plast från vingarna överallt. Kreaturen är oroliga. Det finns inga orrar eller tjädrar kvar. Andra djur har också försvunnit sedan vindkraftverken byggdes. När jag går ut i ladugården och det låter som ett jetplan och liksom dunkar i hela bröstet, då känns det som att jag ska ta livet av mig. Infraljuden ger mig en känsla av att vara med i en skräckfilm. En konstant ton har tillkommit det sista året. Jag tror att växellådan gått sönder i ett verk. Det låter som ett stort passagerarflygplan som flyger förbi om och om igen. Oljudet blir värre med åren. Man kan se att rotorbladen är slitna. Jag har 48 decibel i trädgården. När det är låga moln synkar ljudet med blixtljusen och det blir som ett jättedisco i skogen. När marken är täckt av snö tiofaldigas styrkan av blixtljusen på vingarna. Blixtljusen från vingarna är så starka att det inte hjälper att dra ner rullgardinen. Jag plågas av skuggorna som vandrar genom rummet varannan sekund. Flimrandet tar aldrig slut. Ibland är det vindstilla och jag minns hur det brukade vara. Då börjar jag nästan gråta. Och när jag läser det sista citatet så börjar jag nästan själv att gråta. För detta är gamla människor, hederliga människor och människor som ofta bott hela sina liv i ett hus på landsbygden. Och ingen hör dem, ingen ser dem och ingen vill kännas vid hur deras liv krossas av vindkraften. Och allt detta görs för
för att man satsat politiskt, ekonomiskt och ideologiskt kapital i en energiform som är olönsam, osäker och som dessutom destabiliserar elsystemet. Och precis som i Borta med vinden så hamnar ansvaret för politikernas katastrofala högmod ytterst på deras eget folk. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag anser att vindkraftens problem nu måste granskas kritiskt. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.